John Löwensköld var en av vår tids stora män. Endast hans personliga tillbakadragenhet och blygsamhet hindrade att han skulle bli så känd som hans insats förtjänade. John Löwensköld var en av dessa vetenskapens store som föredrog att verka i det tysta. När John Löwensköld som ung forskare presenterade sin teori om den omvända risken, det vill säga möjligheten att helt planera och administrera socialt liv inom försäkringstekniskt godtagbara normer, var denna baserad på en forskning som förvaltade det bästa i vår vetenskapliga tradition. Ett omutligt, objektivt vetenskapligt tänkande, fritt från ovidkommande värderingar. När han under sina sista levnadsår levde i ljuset som den internationella försäkringsrörelsens generalsekreterare, fick hans ovilja att personligen framträda ett drag av nästan mystisk skygghet. Det var självklart att detta drag inte kunde accepteras av alla. Självutnämnda uttolkare och experter ville påstå att John Löwensköld's hållning skulle ha dikterats av missnöje med utvecklingen inom den organisation till vilken han varit idégivaren, den internationella försäkringsrörelsen International Life Assurance Company. Hans död för en lejd mördares kulor på Bremens flygplats visade att våra fiender tillmätte honom den betydelsen att de trodde att det därmed skulle kunna ge Irak-rörelsen ett förgörande slag. Men detta kunde inte ske. John Löwensköld hade under sin livstid givit rörelsen en så stark teoretisk grundval att den inte kunde rubbas ens av att mista sin största företrädare. Vad är sanningen om Irak? Den världsberömde brittiske tv-mannen Albert Johnson besökte vår första minnesutställning i ett program som han underligt nog kallade Irak, himmel eller helvete. Här är jag nu på en Parisutställning av ett rum speciellt ägnat minnet av Dr. John Löwensköld. Fastän detta är en rekonstruktion kan man känna personligheten hos denne vår tids största pionjär. I de kommunikationsapparater som omger in i rummet kan man känna den stora önskan att komma i kontakt med människor som var så avgörande för Dr. Löwensköld's tänkande. The great sense of wanting to be in touch with people, to change our fundamental social structures that so dominated Dr. Löwensköld's thinking. And over here, for example, we have on the wall. Och här på väggarna har vi de berömda teckningar som visar de intellektuella strukturerna som lägger till grund för födelsen av Irak. Detta enorma försäkringsbolag som betytt så mycket för vår tid. Jag har här en gång tidigare i detta rum, men det var strax efter Dr. Löwensköld's död när jag blev mottagen av Charles J. Dupont, International Life Assurance Company's president. International Life Assurance Company. For the future. Irak made it all. Charles J. Dupont, president of the International Charles J. Dupont. President i International Life Assurance Company. Den här filmen som vi just har sett på er duk här, är den inte rätt banal? Är den värdig John Löwensköld's idé? Isn't it all rather banal? Isn't it rather unworthy of the ideas, the legacy of John Löwensköld? Banal?
No, quite the contrary. Nej, den är verkligen inte banal, säger president Pippon. Vi visar här grundvalarna för Irak. Det är varje mans rätt att efter sin förmåga bygga ett säkrat hem och ge det bästa han kan till de som är honom kärast och står honom närmast. Detta är sanningen, och det är mycket farligt att anse sanningen banal. And to give to those who stand closest and nearest to him, to the best of his capacity and ability. And what we have just seen here on the screen is our concept of that. And we must realize that it's very dangerous to consider the truth to be banal. But in fact, this idea of... Men är nu den här idén om helt administrerade liv så progressiv? Ja, förlåt en gammalmodig europé, men mig förefaller det inte så lockande. Hardly a striking breakthrough in my opinion. Well, you see, people doesn't like. Människorna vill inte oroa sig. Och kan vi ge dem säkerhet och tid för nöjen, så tycker de om det. And I expect you rather like it yourself, Mr. President. But surely you must admit. Men ni måste väl medge, herr president, att Irak idag har den snabbaste vinsttillväxten i västvärlden och att ni i en opinionsundersökning säkert skulle framstå som den enskilde mest inflytelserike mannen. Nej, säger president Dupont. Det är ett fullständigt missförstånd. Irak-rörelsen ägs av sina medlemmar och jag tjänar dem bara. And I myself as only their humble servant. But do you really serve them? Do they have an opportunity to... Men tjänar ni dem verkligen? Har ni bolagsmöten och sånt? The policy of Irak's policy är alltid medlemmarnas policy. But what about the... Men de människor då som inte kan betala årspremierna för att inteckna framtiden på det här sättet, fortsätter Mr. Johnson. Allt måste ha en realistisk början, säger presidenten Dupont. Och vi har startat med de som har råd, men som ni själv sa, vår rörelse expanderar. Snabbt. We have made such a starting point with those people who can afford. And as you said yourself, our company is... growing fast. And I say, as I always do. Och jag säger er, försök att finna en enda medlem i Irak-systemet som inte är nöjd med Irak eller sitt liv, och ni kommer att få en svår tid. That is not content with the Irak idea and his life. And you will have a very difficult time. And as far as... Och vad det gäller kritik från regeringar eller parlament, så kan ni ju själv se från vilket håll som kritiken kommer. Tack för intervjun, Mr. Johnson. From which part the criticism is coming. Thank you. Here we are in a typical Irak area. Här är vi nu i ett typiskt Irak-område. Detta är Lidingö, en Stockholmsförort där omkring 50% av invånarna nu är Irak-medlemmar. Som ni vet så finns det ju ett stort antal områden i världen som är 100% utvecklade av Irak, visande effektiviteten i denna kooperation uppifrån i full skala. Nu ska vi träffa er Hammarström, som utvalts genom våra datorer som en vanlig Irak-medlem. And now we're going to meet Mr. Hammarström, who has been selected by our computers as a test case. Now, Mr. Hammarström. Nå, när gick ni in i Irak-rörelsen, frågar Mr. Johnson. It was about 6 years ago. Det var för omkring 6 år sedan. Det var den lyckligaste dagen i mitt liv. What does the name John Löwenskiöld really mean? Och kan ni säga vad namnet John Löwenskiöld verkligen betyder för er? I get tears in my eyes. Jag får tårar i ögonen när jag tänker på den mannen. Han har verkligen förändrat mitt liv. Jag är fylld av tacksamhet mot honom. Ingen har gjort så mycket för samhället som John Löwenskiöld. Has made so much for society than John Löwenskiöld. Berätta hur han förändrade ert liv. Vad är skillnaden mellan då och nu när ni är Irak-medlem? Jag gick igenom alla testerna och det var svårt.
Men nu vet jag att jag ska bli överingenjör och leva ett bra liv på nivån 3A. Jag känner min framtid för mig och min familj och är mycket nöjd med det. Level 3A. I know the future for me, for my wife, for my children, and I'm very content with that. Thank you, Mr. Hammerstein. Is it possible then what ELAC members and admirers claim? Är det möjligt som ELAC-medlemmarna påstår att denna organisation är den enda garantin som vi har för vårt fria liv och ett skydd mot kommunistisk penetration och inre sönderfall? As a guard against communist penetration and inner erosion. Well, I won't attempt to answer. Jag vill inte försöka svara på detta, men jag kan säga att det är verkligen mycket svårt att hitta någon inom ELAC-organisationen som har ett kritiskt ord att säga. Å andra sidan är det mycket lätt att finna människor utanför Irak som är bara allt för angelägna att attackera organisationen. Om dessa angrepp beror på mänsklig svaghet och avundsjuka eller på politiska aspirationer av helt annat slag, det är frågan vi måste ställa oss idag. Det här är Dr. Löwenskiölds intellektuella överföring av den grundläggande ELAC-visionen. Och det här är Dr. Löwenskiölds tänkarstol. Och det här är Dr. Löwenskiölds dataterminal. Och det här är hans kalkylator. Och det här är stolen som han använder. Och det här är Dr. Löwenskiölds teckning av mänsklighetens livsrum. Och det här är Dr. Löwenskiölds kommunikationsskärm. Jag är glad att jag kan vara med er här på ELAC-utställningen. Jag beklagar att jag inte kan personligen närvara. Jag vill ta tillfället i akt och säga några ord om Dr. Löwenskiölds betydelse och vad han gjorde för vårt samhälle. And what he did for Western society. The ELAC idea. ELAC-idén är på intet sätt en extrem idé. Den bygger på Dr. Löwenskiölds idé att ta reda på den vanliga människans livsvärden och att han redan vid den tiden förstod att vi hade verktygen, de tekniska resurserna för att ge den vanliga människan vad han eftersökte. Underskatta aldrig den vanliga människan. Demokrati är den betydelsefullaste faktorn i det västerländska samhället. Och ELAC står för den, kämpar för den och kommer alltid att göra så. Efter det avskyvärda mordet har ansträngningarna fördubblats att föra rörelsen vidare. Nya administrerade områden växer fram med ökad hastighet. Den kooperativa tanken har i förening med kraften i koncentrerad administration varit avgörande för vår utveckling.
Kravet på säkerhet och trygghet förenar människorna i den organisationsform som med kraft kan värja grundvalarna för vår civilisation och kultur. Äganderätten, rätten för människan att kunna omge sig med det som tillkommer honom och ge det bästa han kan till dem som är honom närmast och kärast. Det fulladministrerade samhället, där människorna endast har att fullfölja försäkringsavtalets villkor för att känna fullständig trygghet och säkerhet. Ett samhälle byggt på ömsesidigt förtroende har visat sig vara det kraftsamlande svaret på den inre upplösning och yttre fiendskap som hotar vårt samhälle. I get tears in my eyes when I think about that man. Hans minne ska alltid leva. The women come and go, talking about Michelangelo.